första ångestfyllda försöket med 100 burpees. Jag delar upp ett, som jag har förstått. Jag har inte den konditionen än, men jag kör. Slut på delat. 10 stycken gjorda. 90 kvar att göra. Burpees del 2. 10 stycken minst. Del 3 nu. Nu kör vi. Eller jag. 10 till. Sjuttio kvar efter den här. Burpees del 4. 10 till.
60 kvar. Del 6, burpees, 10 stycken. Om jag räknar rätt nu. 40 kvar. Det här ska jag titta, inte där. Ja. Jag sa fel förra klippet. Det förra var del 5 och det här är del 6. 10 stycken burpees till. Fortsättning följer. Del 7 är 10 stycken burpees. Det var den. Del 8, 10 burpees till. Ah.
klar med 8. Nu börjar det bli uthärdligt hårt. Men jag fortsätter. Tills 100. Del 9. Och bara för att jävla som mig själv att jag vill verkligen inte göra det. Och så tar jag tät, snårigt, mörkt, jävla elände. Ska gå mycket buskar omkring. Nu kör vi. Del 9. Burpees 10. Ja, tortyr, men bring it the fuck on. Yeah, 10 må, mer, inte more. Ja, svengelska. Yeah. Okej. Okay. Nummer 10, det sista. Och då gör jag 100. Bara hoppas jag orkar det sista. Även om jag inte orkar så alls kommer jag göra det ändå. Fuck it. Ja, yeah, nu kör vi. Oh my god. 100. Nu är jag klar. Oh, fuck it. Yeah. Ja. Jag trodde aldrig det här om mig själv. Det är det största jag gjort i hela mitt liv. Jag klarade beast mode plus en minut till. Så om jag kan lita på min vän här som har räknat så blev det 6 minuter. Plus 100 burpees innan som höll på att ta död på mig. Men jag körde med bara råstyrka. Eller råvilja. Rå mental styrka. Jag hade ingen ork. Men jag gav mitt allt. Så
Jag är stolt.